sagt till en kille. Du kommer bli populär, Kalle. Som vi pöv. Ja, när jag var inne i 3 minuter, då får jag 3 kronor. Får man? Alltså om du har varit inne... Jag har inne på... Jag sa AFK på Pure. Om du har varit inne 3... Nej, det gör du inte. Du ser sinne. Jag blev kickad. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Här, lite... What the f***? En kille som vi känner, han är bra på den här servern, han är en rank som heter Obsidian. Den gör så man kan fix all, fiska fram XP, göra nick. Han heter Isa, den är sämsta servern. Nej. Jag bara skojar, den är bra stäm. Oh, what the fuck? What the fuck was that? Han är fuck. Säg vem jag är, säg vad jag heter. Tony Irving. Där sprängdes min toalett.